Den här villan är värd 100 miljoner kronor. Och den har allt man någonsin drömt om. Den har golf, bowling, bio och mycket mer på hela 5 våningar. Här ska jag överleva i 24 timmar. Vi kommer bada. Käka god mat. Uppleva lyx och underhållning på nästa nivå. Skål. Och vi kommer ha 8 butlers som tar hand om oss. Jag kommer inte vänja mig med det där. Och en privatkock som ska göra den godaste maten. Wow. Så häng med på mitt livs lyxigaste äventyr. Men vi har bara 24 timmar, så vi får se om vi hinner utforska allt. Okej, nu ska vi gå till den här villan. Ja, jag är spänd på att se det. Alltså det är typ så här, jag tror på det när jag är där. Vi har precis anlänt i Thailand och vi ska högst upp i berget på världens populäraste paradisö. Shit, vi är framme. Det första som händer är att vi blir uppmötta av Lina som är chefen för alla butlers. Och jag har aldrig upplevt lyx, så att jag vet inte vad det är jag gör, jag vet inte ens vad det är jag får, jag vet inte vad jag ska göra med det. Det är tydligen någonting som man skulle sätta runt armen, och helt ärligt, jag vet inte varför, men det kändes lyxigt i alla fall. Wow, thank you. Welcome, please. Thank you. Wow. You take the bag and you go up first. Yes. This way, please. Wow. Ska vi ta... Han fixar det. Han tar väskorna. Ja, han tar väskorna. Det känns lite så här... avdryck och vara sådär. Och det finns en hiss i huset. Det är en hiss. Ja. Det är rätt sjukt. Mest emot. Alltså jag brukar ju ta hiss upp till min lägenhet, så jag tänkte inte så mycket på det. Och sen slog det mig helt plötsligt. Vi behöver ta hiss för att det här huset är så stort. Det är 3000 kvadratmeter, 8 sovrum och 10 badrum. Jämför det med en typisk svensk villa som är 125 kvadratmeter. Hur lär vi det? Okej, en villa med hiss i. Det är första gången. 5 våningar. Is it 5 floors? Yes. Kolla här. Wow. Det här är absurd. Den här villan har den högsta utsikten mot Surin Beach, som också är känt som miljonärernas rad. Men vi får se hur mycket tid vi har för att utforska allt omkring. Först ska vi utforska villan. Wow. Wow. Det första vi möts av är den 42 meter långa infinity poolen och den vackraste utsikten jag sett i hela mitt liv. Det här är inte sant. Shit. Shit, jag är wow. Oh, thank you. Is this for washing? Yes, yes. Jag vet typ inte ens vad man gör med de här grejerna. Jag tror kanske det är för frukosten. Oj, kolla, det är nästa. Thank you. Wow. Thank enjoy you. Your drink, wow. Enjoy your drink. Thank you so much. Oh. Det bara kommer in folk från höger och vänster med nya grejer. Skål. Skål. Är det champagne wow. Vi har fått? Det är champagne vi har fått. På morgonen? Morgonen. Är det det första? What the? Och de kastade i floaties. Det här är... Skål. Skål. Wow, vilken start på dagen. Du, det är wow. Ingen dålig utsikt här alltså. Kolla det här. Vi har flera vatten. Oh. I would like to introduce this my team, our chef. Thank you. This is Nora. Yeah. Gigi. Sadika. A. Kun A. A. And TikTok. TikTok. Take nice to meet you. Nice to meet you too. All of these people take care of us. Yes. Please make yourselves like your home. I will have some difficulty remember all the names. Yeah. Thank you so much. Would you like to start breakfast now, or you want to see the room or small tour from me? Small tour in the house. Ska vi börja med frukost eller? Vi kanske gör det, så har vi energi och kollar runt sen. We can start with the breakfast, okay. And then we can do the tour. Okay, have 10 minutes for breakfast. Yes. Okay. Okay, thank you. You're welcome. Thank you. Wow. Medan de förberedde frukosten så behövde jag bara smälta att jag faktiskt är här. Och vilket privilegium det är att få chansen att kliva in och uppleva den här världen för en dag. Alltså det känns helt overkligt med tanke på vart min familj kommer ifrån och hur vi växte upp. De står alla och väntar på oss och frukosten är klar. Wow. Shit, en alldeles egen privat buffé.
Den här villan har ett enormt kök. Det är snarare en matsal. Ett stort öppet utrymme med en köksö, ett matbord, en soffa, en tv, dyrbar konst och såklart den bästa placeringen för den finaste utsikten. Oj. Hon liksom äter på sitt gods. Lite påfyllning på kampanjen här. Så fort jag drack upp den så kom hon och bara fyllde på den. Inte att jag sa någonting. Det kändes som att jag satt på en restaurang. Fast att restaurangen är hemma hos mig. Du ser lite ensam ut där borta. Ja, du får komma med här. Jag vet inte vad jag ska välja, det finns så mycket att välja. Alltså vi fick på riktigt en frukostbuffé med massa exotiska frukter, olika typer av bröd, flingor, Nutella och så mycket mer. Nu är det dags att hugga i. Vi fick till och med specialbeställda ägg från vår privatkock. Kommer vi orka äta upp allt där? Jag tror inte. Finns det hallon? Det här är den bästa frukosten jag någonsin ätit. Och jag tror utsikten är en stor del av det också. Okej, så där, nu har vi ätit frukost. Jag tänker vi måste ta ett dopp. Alltså det är det första jag vill göra innan jag ens kollar på vad som finns här. Can I take this one? This one? This is master bedroom. Master bedroom. Master bedroom. Okej. Nej, vad ska du? Ja. Jag vill sova här. Wow. Det här är villans master bedroom som är större än din lägenhet. Wow, vad skojar du med mig? Hur stort är inte det här? Det finns en baksida i sovrummet. Vad är det här för något? Och ett privat badrum inne i sovrummet. Nej, inte ett privat... Vänta, ett privat spa i badrummet. What? Oj, det var lite blommor här. Alltså, det här är helt sjukt. Det här... Här kan vi duscha sen. Okej, okay, vi kan dela på det här rummet tillsammans. Okay. Det kommer bli lite ensamt att vara själv. Ja. Och det är många kuddar, kolla här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det här... Skönt, eller? Det här var den bästa sängen jag någonsin har legat i. Det ser gött ut alltså. Oh my god, vilken insikt! Shit, det är så sjukt fint ju. Tänk att vara här på morgonen liksom. Vänta, jag märkte inte ens. Det finns en egen, ett eget vardagsrum. Det är ju nu det slår en lite. Hur kommer vi hinna göra allting idag? Vi kommer nog inte hinna göra allting. Där var mäktigt. 42 meter infinity pool avklarad. Vi överlevde den. Det här kan bara bli tuffare från och med nu. Det var finaste poolen än badet i alltså. Ska vi duscha av oss nu kanske? Hur känns det? Jag fick nya lädertofflor. Alltså vi fastnade 2 timmar i den här poolen. Och det finns så mycket mer att utforska. En bowlinghall, biljardbord, biorum. Vi måste ta ett möte om hur vi ska liksom dela upp vår tid. För att inte förlora allt för mycket tid så ska vi hitta någonstans att sätta oss ner så vi kan planera hur vi ska spendera vår tid. Lite för lite mötesrum, eller hur? Ser du hur fiskar i? Oh, what? Vi upptäckte precis att villan har ett rum med ett vattenfall och en damm med kojfiskar i. Och en hängstol som man kan sitta och meditera på. Och kolla. Och sen kom Nora som hade koll på oss och hjälpte oss att mata fiskarna. Till slut hittade vi det som jag tror är vardagsrummet. Jag vet inte om det här kan klassas som ett vardagsrum. Det är så stort så jag vet inte vad jag ska ta mig till. Det här är ett sjukt mötesrum. Det här rummet har flera mäktiga entréer som välkomnar den till en social mötesplats med flera meter högt i tak. Ett biljardbord, dyrbar konst som omger den och tillgång till en altan med utsikt mot havet. All right. Jag tycker att vi beställer lite folk när jag kommer. Lyx och avkoppling finns på beställning i den här villan. Det är ändå så här
Klockan är 11. Ja, vi kör lite av alla fotbollssnuttar efter. Alltså, jag kan inte sluta förvånas över den otroliga bekvämligheten man får av att bo här. Nu ska vi komma på något riktigt kul att göra. Messiah, du har 5 minuter på dig att gömma dig. Ja. Tiden börjar nu. Lycka till. Kör. Nu ska vi köra kurragömma i den här 100 miljoner kronors villan för att hinna utforska så mycket av huset som möjligt och samtidigt ha maximalt med kul. Okej, jag svänger vänster bara för att distrakta lite. Men jag vet inte vart han kommer gömma sig. Alltså, kolla här. 1, 2, 3, 4, 5 sovrum bara här. Kan man gömma sig under biljardbordet kanske? Och i varje rum finns det ju typ så här toaletter och badrum och allting. Medan Sesaja är och gömmer sig så tänkte jag utforska köket lite grann. Medan jag väntar och räknar tiden så har personalen koll på mig och frågar om jag vill ha läsk. Oh yes please. Vi har chips, vi har massa frukter, man kan säkert bara be om det. Om man är törstig så kan man bara få vatten. Och de har stenkoll på en. Hej! Det är ett gym här. Shit! Esaya har precis upptäckt villans entertainment room med bowlinghall, gym, bingesbord och mycket mer. Här finns många bra gymplatser. Sjukt att vi har liksom bowlinghall. Okej, okay, här står han och... Hello! Shit, jag har aldrig sett en sån här bowlingmaskin innan. Can I look at this? Wow, kolla här. Det är så här det funkar. Tänk av denna i sitt hem. Känns lite farligt att gömma sig liksom i närheten av maskinen. Den kanske aktiveras och så är man på fel ställe. Så jag vågar inte gömma mig där. Jag ska vara tyst ifall han lyssnar efter mig. Okej, okay. Träningsrum. Shit, vad nice. Jag skulle kunna vara riktigt lat och så här, inte alls gömma mig, men bara sätta mig i den här massagefåtöljen. Okej, Saja. Nu kommer jag. Jag såg ju att han försökte springa ner här på trapporna. Så. De håller på att förbereda vår lunch och det är bara 30 minuter kvar innan den blir klar. Så jag har inte så mycket tid på mig om jag ska hitta honom. Vad är det som finns här? Den här villan är ju 3000 kvadratmeter, alltså 20 gånger större än en typisk svensk villa. Jag testar upp den här bara. Så vi får se om det ens går att hitta honom. Wow. Varenda sovrum i den här villan är som sin egna lyxsvit med sina egna badrum. Ja, jag tror att han är nu. Wow. Jag insåg precis att Restar är ju riktigt dålig på att leta efter saker. Det här kanske är det stora svaghet egentligen. Jag kanske har gömt mig lite för bra. Jag kanske behöver göra det lite enklare för honom för... Okej, nu fattar jag. Jag var där uppe. Och så har jag gått in genom någon slags labyrint och nu är han... Okej, jag tror han är nere för mig. Jag ser honom. Han är där. Sampa, gå inte och hitta honom. Okej, det gäller att vara tyst när man går upp här. Alltså det spelade ingen roll hur mycket jag letade efter honom. Det gick bara inte. Så till slut fick han ge mig en ledtråd. Va? Jag vet att det gick han upp till övervåningen. Va? Va? Va fan är han? Nej! Shit, vad trött jag blev. Ha. Va? Vad skojar du med mig? Alltså jag sökte i hela villan efter dig. Hur tog du upp dig? Har du varit här hela tiden? Jag lurade dig först med att gå längst ner. Han kommer aldrig tro att jag gick högst upp egentligen. Exakt vad det jag tänkte. Jag gömde mig på lite andra ställen. Va? Där emellan. Gick du runt också? Ja, men lite. Där. Och var det bion? Ja, jag var i bion. Det var sjukt. Alltså, de hade redan satt på musik. Alltså, det var en film. Jag gick in så var musiken på. Jag bara, han är här. 100% han är här. Det var det första gymstället jag tänkte faktiskt. Okay. Jag gömde mig först bakom duken. Och mina fötter stack ut.
sekunder till Joey. Fan, han du. Alltså, shit, alltså vet du hur anfall jag är? Jag har gått upp för, alltså, trapporna upp och ner. Jag är värsta kardiopasset. Ja. Jag gick säkert såhär 10 000 steg bara på den här kunna gömma rundan. Ja, det är sjukt. Alltså jag gömde mig ett tag i poolen också, i badringen. Nej. Då tänkte jag bara, här kommer aldrig in. I vattnet? I vattnet. Hur har du... Jag har tagit ett dopp, jag har varit i hissen, jag har kollat på bio. Ja, det var bra gjort. Ja, snyggt. Nu är det lunch. Ja, nu är det lunch. Shit, jag är svinhungrig alltså. Ja, shit, jag är sjukt hungrig. Nu är det dags för lunch. Vad blir det till lunch då? Alltså vi har ju en privat kock. Och jag har lagt en liten förbeställning. Nej. Jo, så vi får se vad vi får. Du får se om jag har gjort ett bra val. Lunchtime. Yes. Wow. Det vi inte visste med lunchen var att vi skulle få en trerätters. En förrätt, huvudrätt och dessert. Det ser sjukt ut. Det första som skulle serveras, en lyxig räksoppa. Today for lunch, we have shrimp cake, calamari with sweet sauce, plum sauce and sweet sauce, Thai sauce original, pomelo salad, pad Thai. Yeah, if you like peanut on top, can. And this is favorite soup. It's a tom yum. Wow. Wow. Enjoy, enjoy your soup. Enjoy your lunch. Thank you so much. Thank you. Wow. Skål för att vi ska klara överlevnaden. Det här måste vara den finaste måltiden jag ätit i mitt liv. Vad sa du? Det här måste vara den finaste måltiden jag ätit i mitt liv. Ja, det är helt sjukt där. Det är otroligt. Kan du höra dig borta? Jo. Ja, jag hör dig bra. Ja, nice. Vi sitter väldigt långt ifrån varandra. Ja, men det är så det ska vara. Är det så kanske man gör på sådana här ställen? Jag vet inte, Det känns som det. Ja, okej. Okay. 1, 2, 3. Wow. Wow. Det där är bra. Det där var bra. Shit. Okej, okay, vi testar en räka på tre då. Vänta, hur äter man räka? Du bara tar den med handen så här. Ta den med handen? Bara tugga lite på köttet. Shit, vilken jumbo-räka. Ja, den är stor. Okej, okay. 1, 2, 3. Okay. Det var den godaste räkan hittills. Den godaste räkan hittills. Mm. Wow. Brukar man torka sig med den här som man har på knät? Vad gör du? Jag vet inte. Is this okay? Like this? Jag är lite dålig på det här med vett och etikett faktiskt. Varenda maträtt vi åt var helt fantastisk. Och till skillnad från restauranger så behövde vi inte vänta en sekund på att få service. Yep. Wow, the lunch was amazing. Vi har en hel restaurang till godo där. 5 personer står och diskar och fixar. Sånt skulle man vilja ha hemma alltså. This one could be very good. Wow. Yeah, this one coconut cream on top with rice. Wow. Wow. Enjoy it. Så. Ja, 2, 3. Wow, det här var väldigt gott. And anything else for now? For now, I think it's, yeah. Relax. Framför oss nu väntar en avkoppling. Men Lina ville boka in en överraskning till oss till klockan 3. 3? Okay, you're welcome with massage. Yes. Okay, thank you. Speak for massage. Ja. Är det för bra? Även om vi har många grejer att utforska så tänkte vi passa på att bara smälta maten, sola och testa på spa. Jag vet inte riktigt vad vi gör, men det kändes liksom passande. Wow, kolla här. Nice to meet you. How long? 2 hours for massage? 2 hours. 2 hours. Yes. Jag brukar aldrig gå på spa, så jag hade ingen aning om hur mycket kläder jag skulle ta av eller på. Alltså. Det var skönt att få instruktioner. Wow. Du har typ så här blommor under dig också. Ja, som ska dofta gott in i ansiktet. Hur känns det? Alltså det här, bara att ligga så här var fett skönt. Ja, jag ska försöka koppla av, varva ner och njuta av tillfället. Thank you.
ganska mycket massage. Och så det här är en av de bästa jag varit på. Det är riktigt bra. Jag är en helt ny människa. Oh. Kalla mig för Adolphus Gustavus. Thank you so much. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Det var superbra. Vad är det, kommer du vatten? Fy vad nice. Thank you. Wow. Det är lätt för tiden att flyga här. Snart är dagen över. Och vi har inte hunnit mer än hälften av alla aktiviteter. Nu måste vi verkligen lägga i ett kol. Nu ska vi köra femkamp. Okej, det är bra. Och vinnaren kommer få The Master Bedroom. Ja, och jag tänkte att det är äntligen för att sova The Master Bedroom, så jag kommer vinna enkelt. Va? Jag sa, jag hörde inte. Reglerna är enkla. Det är först en till fem vinster. Förloraren får välja vilken nästa utmaning är. 1, 2, 3. Vi kör golf. Följ efter mig. Hur hittar du ens ner till golfen? Vet du man kommer ja, hit? Jag tror jag kommer ihåg. Då ska vi ner för de här trapporna. Sen ska vi ner för de här trapporna. Sen ska vi ner för de här trapporna. Sen ska vi ner för de här trapporna. Ja, vi ska ju ner för de här trapporna också. Sen ska vi runt det här hörnet. Här kommer till golfbanan. Wow. Nu ska du se vad jag har gjort de senaste 10 åren. Första utmaningen, puttgolf. Och den som sätter i på min slag vinner den här omgången. Okej, okay. Isaiah ska alltså slå bollen. Han ska skruva den runt dit till andra sidan. Vi får se om han klarar det här. Kör en liten studsvariant. Ja. Nej! Ah, oh, shit. Det var så nära att vara Holy One. Du. Två. Därför kör. Därför kör. Okej, det här kommer bli spännande. Det blir lite spännande. Yes! Jag vann golfen! Du vann där, du vann där. 1-0 till restar. Nu kör vi simning. Reglerna är enkla. Var och en kör ett eget lopp. Den som får bäst tid vinner. Klockan stannar när man har nuddat solstolen som ligger här. Du är bara i taktik då. Hur kommer du vinna? Jag ska inte avslöja det till dig. Klara, färdiga, på! Han har börjat. Han är 10 sekunder in. Kommit halvvägs. Vi ser hur det går. 20 sekunder. Hej! Snyggt! Det blev 27. 27 sekunder! Yes! Riktigt bra ju! Oj! Okej, det är din tur nu. Yes! Krossa honom nu, sen krossa honom. Nej, vi får se hur det går. Jag är nu. Klara! Färdiga! Gå! Oj, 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 oj! Du fick 26. Boom! Grattis. Tack, tack. Ja, bra. Fint. Du simmade med den här hela tiden. Ja. Så du kan ju andas hela tiden. Ja. Det är ju fusk. Jag kollar nog. Det där är ju fusk. Nej. Jag har ju inte en sån. Men det var ingen som sa det. Det var... Nej. Det var ju självklart ju. Du kan ju inte köra med såna andningstid. Nej, men jag tog det bara lite. Det är... Jag såg det. Du måste göra om. Nej. Och jag måste göra om. Nej, nej. Jo. Du kan inte ha riktigt. Den. Ja, det är klart. Jag tappade skitmycket i slutet för jag packade upp med andningen. Vad tycker ni då? Gå vidare, du får den. Okej, okej. Jag är generös. Tack. Det står 1-1 i femkampen. Vem som kommer få sova i The Master Bedroom återstår att se. Men nu är det halvlek och medan deltagarna vilar ska de fylla på med lite energi från den privata kocken som har tillagat en thailändsk barbecue. Bra. Vad tycker deltagarna? Ah, jag är riktigt taggad. Oj, oj, oj. Hello. Hello. Good evening. Shit. Alltså. Det där vi ska käka middag ikväll.
Det här är den mest romantiska middagen jag haft i hela ditt liv med mig. Ja, vi sätter oss. Ja, i den här. Oh, thank you. Jag kommer inte vänja mig med det där alltså. Thank you. Thank you. Wow. Shit, vad har vi här då? Och det här är våran förrätt. Så det här ser så romantiskt ut. Today to Kai off. Appetizer, this is a spring roll vegetable, and this one very special local dish, prawn salong. Yeah, it's a wrap with Phuket noodle style. Great, so excited. Yeah. Thank you again. Enjoy your appetizer. Thank you. Kiss me, ka. Wow, thank you, Fima. Yeah. Du ska smaka. Ah, oh, måste. Oh, I taste it. Aha, är det en grej man gör när man. Oh. Okay, I taste first. Okay, I'm beginner. Yes, it was amazing. Gjorde jag rätt nu? Ska jag lukta innan eller? Jag kan lukta och sen smaka. Det här är vinet som vi beställde innan. Ja. Jag vet inte vad det var för vin. Ja. Det såg väldigt dyrt ut. Yes. Skål. För en romantisk middag. Den här slank ner alltså. Det gjorde som att jag fick rosiga kinder direkt. Skål på. Oj. Wow. Wow. Oh. Wow. Ja, vi kör. Ett, två, tre. Wow. Mm. Ja, de var riktigt goda de här. This is signature of us. Mm-hmm. Tom kha gai. Chicken soup in coconut milk. Oh, wow. Yeah. Mm-hmm. Wow. Thank you. Wow. Wow. Mm. Wow. Mm. Träffar rätt på mina smaklökar. Så. Ja, det här är mitt smakspektrum. Mm. Jag gillar när det är mycket citrus, du vet, citron i maten, lime. Och lite grön curry typ det här nästan. Bra tjocklek, så här kokosnötsmjölk. Det här är den finaste middagen jag ätit i hela mitt liv. Och nu är den på väg att bli ännu bättre. Nu är huvudrätten här och det innebär en 10,000 calorie challenge. Vi har krabba, bläckfisk, mussla, en hel grillad fisk, räkor, kött och hummer. Och hummer. Det är helt sjukt. Nu kör vi. Klarar vi det här? Ja, det slaktar vi. Det slaktar vi. Wow. Det ser inte dåligt ut. Ska vi ta en bit eller? Jag tar den till mig. Okej. Okay. Ett, två, tre. Var det bra? Det var sjukt bra. Jag tänker att jag ska ställa mig upp. Ja. Och ta lite från buffén. Oh. Wow. Varmt och skönt. Det var nice. Man kunde alltså äta med händerna. Ja, ja, det var meningen. Fick vi en handduk direkt. Wow. Okej, okay, vi är inte klara än. Det kommer dessert. This is mixed Thai dessert. Vet du vad? Vi ber för desserten då. Okej. Okay. All sweet, you try it. Wow. Wow, det här var helt magiskt. Yes, okej. Okay. Wow. Det här var en, vad kan man kalla det? Det var inte en trerätters, det här var en bufférätters. Alltså jag tror jag kommer spricka, jag känner mig som en bowlingboll. Och du vet vad det betyder. Nu fortsätter femkampen. Om vem som får sova i the master bedroom. Inte en dålig utsikt vi hade när vi åt förresten. Wow. Det är en helt otrolig utsikt. Alltså man ser ut över hela Phuket. Det är sjukt. Är du bra på bowling? Alltså, nej, det är inte min styrka alltså. Reglerna är enkla. Det är försten till en strike. Okej, du börjar den här gången. Okej. Thank you.
Det blev varsitt kast. Bra game. 2-1 till Esaia. Nästa biljard. Okej, reglerna är enkla. Vinn. Lycka till. Det står 3-1 till dig. Nu kör vi pingis. Okej, Restar slog mig med 3-1. Yes. Ja, du är vass på pingisen då. Nej, helt okej. Okej, vi har upptäckt att man faktiskt kan spela dart här. Reglerna är jätteenkla. Ett kast var. Den som kommer närmast mitten vinner. Lycka till. Åh, den där var farlig. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Ja, Esaia vann den också. Det är skittävlingen som bara losers tränar hela tiden. Bra. Du har inget liv alltså, du har inget liv. Vinnaren av 100 miljoner kronors femkampen är Esaia. Bra jobbat. Tack, tack. Som pris så får du sova i the master bedroom. Är det sant? Ja. Tror du skulle säga, nej jag skojar bara, jag sover där. Jag tar tillbaka. Ja. Ska vi kolla på bio? Du går på bio, så går jag. Då hoppar vi nya. Yo, yo, yo! Yo! Använder du min tv eller? Ska vi inte maxa upplevelsen lite? Det finns ju en grej kvar. Är du rädd? Ja. Då kör vi. Kolla vad jag har förberett till dig. Shit, har du förberett massa grejer? Wow. Okej, let's do this. Wow. Okej, så är jag taggad. Det är sjukt. Har du legat så här i en bio någon gång? Hur gör du då? Varför kan inte jag göra så? Oh my goodness. Oh, det här är bra. Det här är livet. Vill du gå upp och sätta på filmen eller? Jag orkar inte gå upp igen. Then who are you? I'm it. So like you don't. This is only a one piece. Just as you don't remember. Welcome to EA Sports Live. God morgon. Frukosten är klar. Du kör på flingarna på en gång. Okej, nu bär du av hemåt. Och jag måste säga tusen tack till Villa Xavier och tusen tack till personalen här. Deras generositet har gett oss den här upplevelsen som jag har kunnat dela med er. Så tack Johan, tack Villa Xavier. Thank you so much, you've been amazing. You're welcome and see you next time. See you next year. I hope really, yes, thank you. Okay. Thank you so much. You have all been amazing. Okay. Bye-bye. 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 Bye-bye.